Idag när jag kom ut på balkongen låg det två duvungar. Jag hinner ju inte filma dem. De springer runt på balkongen och de lever båda två. Men... de gömmer sig så fort jag visar mig. Men de lever båda två i alla fall. Jag har gjort i ordning lite vatten åt dem här. Så att de kan dricka och bada om de vill. De låg här på mattan när jag kom. Men de sprang och gömde sig omedelbart. Jag filmar lite snabbt. Penséerna har ju gjort sitt nu. Och jag tänkte att jag ska klippa ner det här persikoträdet. För det är för stort. Det hänger utanför balkongen. Så att jag måste försöka och pruna det lite grann. I alla fall så har ju två persikor ramlat av, eller jag tog bort dem för de blev så små, de växte inte. Men de där två växer ju. Och förhoppningsvis kan det bli något. Och jag ska försöka flytta ner persikoträdet. För det står på en pall här. Och greja lite och städa här på den här balkongen också. Nu när jag har semester. Och här har jag ju vindrusrankan som har verkligen gett sig iväg. Och jag har inte haft möjlighet att göra något åt den utan försökt styra den bara iväg bortåt. Så. Och här har jag tagetes som förhoppningsvis ska hålla undan lite ohyra. Jag klippte faktiskt lite av det här persikoträdet häromdagen och då stack jag ner de här kvistarna bara i jord. Får se om det blir någonting. Jag vet inte hur man förökar den, men alltid lär man sig väl någonting. Det är ganska mycket jag ska klippa bort. Det är en hel kvist som hänger här utanför som jag ska faktiskt ta av här. Så att jag tror att man kan göra det när som helst. Jag ser också att trädet kräver så mycket vatten så att det torkar upp ordentligt. Jag hinner knappt med att vattna trädet. Jag fyller på vatten och det brukar ligga massor med vatten i den här ytterkrukan då. Där, men det försvinner ganska snabbt. Så är det med det här. Sen har jag klippt ner här lite prunat, om det är så tjusigt heter. Jag vill se vad jag hittar på med den här jordgubbspelaren som står här i hörnet. Och tagetes här som jag har vattnat, de kräver väldigt mycket vatten. Nu är det lite synd att jag inte kan filma de där fågelungarna. För de är ju så skygga och de skräpar ju ner något enormt. Men jag ser att jag måste gå in och vattna här på balkongen. Var är ni ungar? Jag ska göra ett litet försök. Men jag tror inte det går. De gömmer sig. De kryper och gömmer sig. Jag har tagit ner de här pensékrukorna för att... Där är en fågel som kommer. Hej på dig. Ja, kommer du att försvara dina ungar? Ja, jag är ingen farlig. Jag är en snäll tant. Ja, det vet du. Jag har satt ut lite vatten åt dig. Så ni ska få dricka lite vatten. Och vilken vacker färg på fågeln där. Enormt vacker. Jag har lagt massor med pensel. Klipp i den lådan där de hade ungarna. Jag är lite orolig att hon ska börja lägga nya ägg. Jag misstänker att ungarna är där under. Ja, de är inne i hörnet längst in där, men jag kommer inte åt att filma dem. Det syns ju på all spillning här att de håller till här. Ja, här är två stycken. Ja, jag ser det nog. Det är båda två där. Oj, nu flög de iväg. Jag skrämde dem lite. Jag känner på lådorna att de behöver vattnas kanske. Men det får nog vara ett tag. Och den här behöver...
Jag får nog akut bära ut lite vatten här till växtligheten. Solen är väldigt stark så de svimmar i solen, de här surfinian, hängpetunierna. De blåa har jag sått med frön och fått upp själv. Men ni ser att det är inte så, det är inte så, det verkar inte må så bra i alla fall. Jag ska nog försöka vattna lite det som krävs. Men nu börjar det bli väldigt mycket spillning på balkongen, så det är inte så kul att vistas här. Så det är inget man önskar att ha fågelungar på balkongen. Men nu var det så. Nu blev det så. Fast jag försökte jaga bort dem. Väldigt stora blad från vindruvorna. Det är andra året jag har vindruvsrankorna. Den ser ut att leva i alla fall, vindruvsrankan. Bladen är väldigt stora måste jag ju säga. Jag är lite imponerad för jag trodde den här var död. Men den lever ju. Får runt som ett ogräs. Som ett ogräs. Ja. Okej. De hänger kvar. Blir större och större. Så. Så, de är lite platta. Det här är en annan sort än den vanliga persikosorten. Det här är en balkongodlande persikor. De blir liksom platta. Ja, det var det.